Hallå och välkomna till dagens film. Ni som följer Veterandoktorns kanal har sett att han har en utmaning med andra YouTubers som håller på med bilar. Och det heter Sverige Safari. Och det här målet jag ska till idag, det ingår inte i detta. Men om det hade funnits en liknande utmaning på maskinsidan. Ni som gillar traktorer och lantbruksmaskiner och liknande, så hade jag definitivt åkt till det här stället jag ska idag. Ni ska få hänga med till, som jag alltid har sagt innan, Staffan i Hårred. Det finns ett företag som heter Staffans Maskin där, som jag har köpt lite grejer av som vi ska hämta nu. Och jag har tagit bort baklämmarna på, eller lämmarna egentligen, de här på kärran, för sparar man lite energi med när man kör med släp faktiskt. Det gör ganska mycket. Typ 0,1-0,2 kWh per mil ungefär har jag kommit fram till när jag har testat. Men häng med till Staffan i Hårred nu. Staffans Maskin ligger ju typ 3-3,5 mil från Ullared. Så det är egentligen ett perfekt resmål att lämna av ena delen av familjen i Ullared på Gekås. Och sen åka upp och kolla på maskiner i liknande saker på Staffan faktiskt. Här är full fart. Oj, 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 oj. Jag hade inte behövt kärran faktiskt. Men den är inte jättestor, men det är nog bra. Gött med nya grejer. Ska vi ta oss en kik på området också när vi ändå är här? Ja. Det måste vi göra. Ja, här kan ni kolla. På högersidan där hade de sprintar och schacklar och grejer. Och sen var det sågprylar på vänstersidan och stil. Och sen hade de ju lite fyndlådor med Ampro-verktyg. Och sen hade de lite trimmeliner och röjsåg och sågtillbehör här med. Och lite rotatorer, spännband och strappar. Och sen här såg jag ju såna här kättingspännare. Det blev jag ju sugen på. Och sen var det lite reservdelar till släpkärror och sånt. Och sen förbrukningsval. De har ju även lager på baksidan av disken här med, så de har ju gott om delar där inne med. Och sen en fyndlåda, det är ju alltid kul att kolla i sånt. Här har vi ju skopor, så det räcker, eller han har tillbehör till grävmaskinen. Avjämningsbalk skulle jag ha till min. Fast då skulle man haft en rotor tilt egentligen. Sådana här är jag sugen på. Jag står på denna S40 350 liter. Typ 280 eller
320. Oj, nu är vi inne i halv tre här med reservdelar. Och betesputsa. Här var ju grejer. Ja, om de behöver en betesputs så finns det definitivt hemma. Och lite mer rejäla gripar här till grävmaskinen. Jag köpte en gammal betesputs för några år sedan och det är ju helt suveränt. Med en betesputs faktiskt och fixa tv-ägare och sånt ju. Italienska maskiner. Concept Paragino. Paragini. Kolla här då. Jag har ett litet trevligt i hörnet här. Hako. Här är ju något jag skulle vilja ha fast till min maskin. Där är en sån skulle man ju ha. Finns det slager i alla möjliga varianter med? Finns lite begagnat med? Så mycket pjäser. Ja, de står överallt. De har vägsladdar från Kinnekullesvets. De har lastväxlare med flak. Oj, oj, oj. Kolla här uppe. Jonas då, en av bröderna som driver det här stället, sa att de har ju vårmässa eller vårvisningar snart. 10-11 maj. Jag vet inte om den är ett salu, men jag antar det. En midjestyrd hydrema. Oh, det finns hur mycket roligt som helst här. Vi går in och kollar i halv två med det. Vedmaskin. Oj, oj, oj. Här inne i halv två hittade vi skogskärlor.
farmar. Och efter GMO då. Här var ju med sån broms. Det kanske jag skulle köpt med. Det ångrar nästan lite. Skulle man nog köpt. När man ändå höll på. Det här är ju den Gripen. Samma modell. Så vi köpte nu. Sitter på en Movie P30. Ja, ser lagom ut på den. Funkar den på våran med. Ja, det hade varit kul att byta kärra. Ja, det är lite för mycket pengar. Försöka hålla liv i vår gamla skarv. Här har vi lite gamla traktorer i hörnet. Det måste vi kolla på. Här finns lite lastmaskiner och gammal traktor. En Valmet 555. Och en Grålle. Oj, oj, oj. Har vi en bensinare med. Och här då. Det är den senaste. En mindre Ford också. Och där har vi ju en BM 2650. Alltså den är brutt. Totalt stor. Och här har vi en stegmatare. Jakobsen-maskin. En gräsklippare, en skylift. Och här inne har vi ju det är den som är myrsloken. Alltså vilken maskin. Åh, Jesus. Snöblad finns det också. Passa på. Finns några stycken. Här har vi en bensinare till. Kan köpa ett tvåpack. Bigab, Hardox. Passa på. Jag tror de säljer container med faktiskt. Vi ska ta och kolla här emellan också. För det var en del begagnat här. Här har vi frontlastare.
har vi lite snöblad. Jag hittade någonting som jag är sugen på. Det här får jag nog kolla vidare på. Jag skulle vilja bygga om vår kärra så man har såna här istället. Det finns lite av varje här. Och vi har inte kommit in i det största än. Vänta bara. Nu är jag då på väg från området här nere till en stor plan. Och sen här finns det mycket roligt att kolla på. Begagnat och nytt. Blandat om något annat. Man känner sig lite som en tandlös hund som hittar världens benhög. Här finns det lite skopor med. Ja, det är så allt möjligt känns det som. Här hittade jag en som jag var intresserad av också. 200 liters gallerskopa. Känns som att man skulle kunna ägna en hel del på att klättra runt här bland allt som ligger här. Det finns mycket roligt som man skulle vilja ha, känns det som. Fantastiskt att solen tittar fram för en gång skull. Och det är faktiskt rätt skönt ute nu. Och här står något kul med. Här har vi en gammal skotare.
Här har vi lite begagnade betesputsar med. Här har vi maskinflak. Och här. Det är faktiskt en sån som vi köpte. En liten lagom med 15-tons tippkärra. Vi köpte en 2020. Lastväxlarflak. Det är rätt smidigt med lastväxlar om man väl har införskaffat kärran eller så. Smidigt kan använda samma underrede till många. Här har vi lite mer farma maskiner. Som ni såg där inne så var det ju en annan färg på dem där. Så vi har uppgraderat färgerna. Farma då. Det var en sån här kärra vi köpte med. Kan man flytta runt i grävan. 7 ton tror jag den är. Ja, de ska byta virket på den. Det ska jag nog vi göra på våran med framöver. Lite gamla lantbruksprylar. Det är inte riktigt min grej. Men där borta hade vi något. Och hela buggin. Där har vi hela vin här. De hade inte så mycket kärre här hemma just nu, ser det ut som. Just det. En gång i tiden så köpte farfar ett sånt här Väckmansläp här. Så det har farfar köpt mig. Just det. Jag har ju varit här och shoppat i omgångar. Och det är gött när det är på nära håll. Ju. Och grejer finns det ju i sortimentet. Det är ju en sak som är säker. De har ju grävmaskin och grävmaskinstillbehör med. Här har vi en Hyundai. En 2,5 tons. Och sen finns det mindre ligong också. En Hyundai till där, ja. Riktigt kort römpa på dem. Här har de skopor. Bilsläp ser ut som är. Och verkstad och sånt har de ju också. Här har vi lite större maskiner. Jag vet inte om de är inne på service eller om de är... går att köpa. Kanske har bytt in. Och här finns det Hyundai-maskiner i olika storlekar. Rätt bra. Om man ska köpa en grävare så är det verkligen bra att åka och se lite olika storlekar jämte varandra. För det är rätt stor skillnad på en 1,8 och en som i det här fallet en 2,5 tonare faktiskt, fast det inte låter så mycket på pappret. Och sen där har vi då en 6 tons. Min är ju 3,7 tons, men det är klart en 6 ton hade varit nice. Det är lite lagom det faktiskt.
Ja. Då har vi nog gått runt och tagit en kik lite överallt. Jag ska gå in i butiken och se om det inte kan bli mer affärer kanske. Jaha, det har blivit några timmar här nu och jag gick och rotade bland grejerna och det blev lite mer shopping här faktiskt. Så nu har jag att göra. Det blir lite svetsande och fixande och donande och det ska bli riktigt kul faktiskt. Och jag kan verkligen rekommendera ett besök här. Riktigt kul. Måste visa skuffen också. Köpte ju såna här äntligen. Så nu kan man surra fast grävaren och det som är det kättingen till det med här. Nej, så det blir nog bra det här. Jag tror det var 6 tons. De är små och nätta, så det blir ju perfekt. Vill ni komma hit på besök och passa på att se när det är full jargong här så har de en vårvisning då den 10-11 maj. Då får ni passa på att åka hit. Ja, det var allt för den här dagen. Nu får ni ha det riktigt gött. Så ses vi väldigt snart igen. För den 30 klockan 12.00 så ska jag släppa mitt bidrag till Sverige Safari. Om allting går enligt planerna då vill säga. Så inte så många dagar kvar till nästa film. Hej hej!